fått äran här att hänga med i spikerbåset här med Varalliansens ordförande Anders Ekdén. Kan du berätta lite kort om det här arrangemanget som vi just nu sitter och bevittnar? Ja, 1964 bildades ju Alliansen och då hade vi tänkt ha ett jubileum i fjol då, när jag var 50 år. Men då, det var svårt att få ihop allt, så tog vi ett i år sedan som en liten turnering mot Lofa. Och Lofa har också 50-årsjubileum, så det passade bra att göra. Ta två flugor på smällen då. Så att bestämde vi att vi gör allt detta och nettot går till hospice i Lidköping. Ja, hur har responsen varit hos publiken här tycker du? Ja, det är skapligt. Det var ju nästan 300 betalande då. Så att vi fick in 12 500 som vi kommer skänka till hospice då. Så det är ju rätt så skapligt, det får jag säga. Ja, det är väl en mycket fin summa till ett gott ändamål. Absolut, och killar har ju ställt upp gratis och hallen hyrde vi gratis och domarna dömde gratis. Så att det är bara någon som vill betala. Det är inte riktigt alla lag som har släppt sina spelare? Nej, tyvärr så fick vi inga i Fogaccio då. Både på killar och tjejer, tyvärr. Är man lite rädd för att skada sig i ett sånt här? Ja, jag vet inte vad man är rädd för. Jag tycker detta är mer en liten rolig match. Och klart det är lite prestige hit, va? Men att det är ju kul för killar med oss att träffas och möta sig här. Va? Så det är synd tycker jag inte att de ställer upp. Det är vårt behjärtat ändamål då, va? Nettot. Är detta någonting tror du som skulle kunna vara återkommande även om det är just ett jubileeår? Jag vet inte. Vi hade ju detta för många år sedan hade vi då Lofa och Vadsbo Vara möttes ju då. Men jag vet inte. Möjligtvis. Det här tidpunkten kanske är bra för då har de inte börjat spela träningsmatcher ut och sånt där. Så att, annars är det svårt att få ihop det då, va? Nästan spela matcher så här. Men det är möjligt. Nu är Lofa för att ta nästa år då. Och bjuda in oss så vi spelar Lidköping nästa år. Låter väl som en bra idé? Absolut. Ja, vi får kika vidare och se var den här matchen slutar. Ja, det blir vinst för Vara. Det hoppas du på. Absolut.